Hörrni, vårfåglarna är tillbaka! Alltså det är underbart. Varenda år så försvinner då fåglarna. När Sverige liksom blir kallt så åker de till ett varmare land. Men de är tillbaka. Vi har fått lite av ett bakslag. Det har kommit lite snö ute, men vem bryr sig för? Who cares because we're going shopping. Nej. Jag kommer att tänka på en sak som vi glömt att berätta för våra tittare. Vi har tyvärr lite av en tragedi här i familjen. Jag och Doran har ju då alltid genom alla år varit Team One Plus, men vi har en svikare Among Us tyvärr. Nej, men det ska jag tala om varför. One Plus, de första telefonerna som kom ut var de bästa ever. Alltså jag har aldrig varit med om en bättre telefon. Och då var jag iPhone-are innan. Ja. Vet du, jag bara kastade iPhone och det är bara that shit. Ja, alltså, men vi gjorde så. Var One Plus, och det här var typ One Plus 5 och 6. Ja. Där joinade vi One Plus 2, för de var så sjukt billiga och så sjukt bra. Precis. Och sen i alla fall så, ja men alltså det har kommit ut nya och man har köpt nya och så här, men de har bara blivit sämre och sämre, så att jag har fått en iPhone 14 Pro Max. Så Doran har då joinat iPhone-tåget. Alltså fy satan vilka priser det blivit. Alltså det är helt stört, alltså vad dyrt det blivit. Verkligen. Och Cataleya då, hur är läget med dig? What's cooking, good looking? Ja. Är det bra med dig? Ja, bra och bra, eller? Ja. Vad säger man? Jo, men det är bra. Det är ingen feber i alla fall, men lite hängigt till och från. Ja. Ja, alltså vi har ju då haft ett sportlov utöver det vanliga, ska man kunna säga. Vårt sportlov är slut, imorgon är det skola igen. Men att vi har ju inte direkt gjort något kul, om man säger så. Nej, vi har varit på sjukhuset och Cataleya 41 graders feber. Ja. Och sovit mestadels, alltså av hela lovet. Det är så sjukt läskigt, jag har aldrig varit på maken om någon som har sovit så mycket som Cataleya har sovit. Alltså då skojar inte jag, då var det liksom att ja men hon var vaken i kvart, sen sov hon i 2 timmar, sen var hon vaken 10 minuter, sen sov hon i 4 timmar. Alltså hon bara sov och sov och sov. Och kräks och... Och på kvällen där när vi kollade, alltså vi kände bara att hon var jättevarm. Vi bara shit, vi kollade liksom temp. 41,0! De bara, hon behöver åka in direkt. Ja, vi ringde Kry och de bara, hon måste åka in till akuten. Vi fick sätta oss på akuten, men det gick fort. Vi hade en tur. Oh shit! Jag höll på att dö. Men fortsätt. Jo, men då sa ju de att vi behöver åka in. Och det vi gjorde då när vi åkte in så var det, hon fick ju en glass och lite sådär. Och jag tycker det är konstigt att de inte tog prover på henne. Ja. Inga CRP eller infektionsprov eller någonting. Nej, de tog blod... De mäter syret och kollar pulsen. Ja, det var det enda de gjorde. Ingen stick i fingret eller nej, något. Nej. Men att de sa att vi har gett för lite Alvedon. Och då har ju vi gett de här sugtabletterna som är så här från med ålder. Vi måste nästan säga det här till många föräldrar där ute som kanske gjort samma fel som vi har gjort. Mm. Man kollar ju på de här sugtabletterna, så står det ju från 3-7 år eller 3-10. Mm. Och då tänker man, okej, okay, men alltså en 7-åring kan väga 20 kilo. Mm. Men en 7-åring kan också väga 50 kilo. Ja, precis. De ska ju inte ha lika mycket Alvedon. Så det är lite fel att det står ålder på... förpackningen. Så då fick vi i alla fall ge Cataleya, du fick både Ipren och Alvedon. Ja. Så att det ger en skjuts liksom, att det hjälpte dig. Men då fick vi ner feber, men alltså hela du hon har ju varit... är ju fortfarande, man ser ju på ögonen att hon är lite hängig fortfarande, men det är ingen, hon är ju på bättringsväg, det är ingen feber, det är ingenting. Hon har inte varit utanför dörren liksom på en vecka. Nej, och det var vårt sportlov. Men det jag undrar, det är om du nu har haft ditt sportlov ännu, kommentera gärna vad ni gjorde på sportlovet så vi kan gotta oss lite i hur kul alla andra hade när vi satt i sjukstugan här hemma. Ja. Vad ska vi göra idag då, Cataleya? Vad står på schemat? Åka till Dollarstore och köpa en beanbag på Jysk. Ska vi? Ja. Jaså? Vi bestämmer för tjejer är bäst. Ja, så ni snackar någonting om att ni ville till Dollarstore? Vi vill till Dollarstore och så vill vi köpa en beanbag och så vill vi... vad vill vi mer? Just det. Vi måste packa ordrar. Alltså vi måste packa ordrar. Ni ska få se sen. Ja, alltså det är kaos. Vi visade ju en tidigare video våra diamond painting anteckningsblock och tavlor. Ja. Alltså det är nästan sålt slut alltså. Det är helt stört. Så att det är så här, man måste skynda sig på. Ja, verkligen. Men vi tar det sen. Nu drar vi mot Dollarstore. Ska jag ha min nya jacka? Ja, det är klart att jag ska. Min polenjacka. Alltså du, hur många Adidas jackor har du egentligen? Ett gäng. Ett gäng? Hallå, kolla! Skor, byxa, tröja, alltså, grejen jacka. Är, man kan tro att Doran är så ambassadör för Adidas, men så är inte fallet. Nej, jag borde fan få bli det, ja. För det finns ingen som reppar Adidas som jag gör. Adidas, alltså, ring mig. Adidas, ring mig och Robinson. Skulle ställt mig på den här parkeringen, men den var ju tyvärr tagen.
Och så tänkte jag, ja, men jag ställer mig på den här parkeringen istället. Men nej, titt på fan. Den parkeringen var också tagen. Det är många som är ute och shoppar idag. Lönehelg. Massa Ahlgrens bilar överallt. Det tar aldrig lång tid. Nej, men innan... hon är fnasig om läpparna. Hon behöver en liten sån här behandling. Jaha, vad är det där för något då, Katte? Läppbehandling. Okej, behöver du ha en läppbehandling? Ja. Jaha. Ja. Ja. Alltså alltid när man går in här på Dollarstore fastnar alltid. Alltså den tiden vi spenderar mest tid i hela Dollarstore, det är första avdelningen direkt när man kommer in. Ja, för det är kul här. Nej. Jag vet inte om jag kan hålla med. Det här är min favoritbutik. Är det? Ja. Och sovmask. Sovmask? Alla mina andra luktar jätteäckligt. Jag bara att jag använder en gång luktar jätteäckligt. Ja, man får kanske duscha, tvätta dem då. Duscha är någonting jag säger, men tvätta dem i tvättmaskin tror jag funkar bättre. När man går och kollar så här, alltså ni vet, vi är liksom YouTubers, har jobbat med YouTube i 6-7 år nu. Och det är ju sånt så här att min hjärna här då, alltså 24 timmar om dygnet så går jag hela tiden och tänker på videoidéer. Jag kan inte rå för det, alltså det är liksom, jag kan tänka mig att alla egna företagare är likadana liksom. Man stänger aldrig av hjärnan, man jobbar alltid, man tänker alltid. Och jag fick precis en liten idé när jag står här. Men sen vet inte jag om det här är någonting ni skulle vilja se. Jag tror ärligt talat det här kan bli en fett rolig video. Nu får ni liksom följa med lite så här behind the scenes om hur det går till när vi liksom planerar en video. Och då kan det bara vara så här att här går jag och så ser jag frisörset, 3 delar, 30 kronor. Och det är så här, det är liksom, det ser inte ut att vara världens bästa sax, världens bästa kam. Det ser väldigt B ut. Och det får mig att tänka lite så här. Hur bra är egentligen en frisör? Om han bara har så här billiga grejer från Dollar Store. Kan man till exempel, alltså då får vi gå till våran barberare Josef och helt enkelt ta reda på, kan han klippa mig professionellt med bara grejer från Dollar Store? Alltså jag tror nästan vi ska ta och köra på det alltså. Helt ärligt, det kan vara kul. Så får han testa på mig. Så vi tar en så här, en frisörsax. Och så tar vi ett frisörset. Sen måste vi försöka hitta någon trimmer med. Vad tror du om den idén, Daran? Jättekul. Ja, men du vet så, jag hade ju inte kunnat klippa mig. Men Josef som är en fett duktig frisör som kan göra skinfade, han kan göra allt. Ja. Hur duktig är han om han bara har det saker från jättekul. Dollar Store? Så går man till Josef och bara, hej Josef, nu ska du klippa mig. Dig? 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 Dig. Okej, okay. Dig. Jo, för Josef ska klippa dig och raka av allt hår. Nej. Lite? Nej. Hallå. Här har jag gått liksom och spelat in en scen när jag fyllt halva korgen. Ja. Ja, är vi klara på den här avdelningen? Ska vi gå vidare? Yay, nu går vi vidare. Nu lämnar vi this godforsaken avdelning. $110. Men jag ser att den här har ju då den där spaken som man kan använda för att liksom fejda. Åh herregud, kan en professionell barberare klippa med saker för 110 kronor? Det här är hela kittet egentligen. Här har jag ju sax och exakt allting. Jag vill ha en sån här. För att jag har sett att Elvira har en sån hemma. Och då kan man snurra på den. Vad är det för något då? Min Elvira har en sån. Det är en tacoskål. En tacoskål? Ja, då har man så här ost och gurka och majs och så. Så kan man snurra den. Och jag har sett den. För hon har lagt ut på sin story. Och då har jag sett den när de har tacomys. Och jag vill också ha en sån. Okej. Okay. Men då måste vi äta tacos idag ju. Eller? Den är gott för mig. Är den gott för dig? Ja. Yeah. Den är gott för dig och den är gott för mig. Jag tar en sån. Ja, men ta en sån då. Och sen ett så här liksom allmänt känt trick. Du har aldrig tagit den längst fram. Nej, det är du som har lärt mig. Ja. Alltid så tog jag han. Jag har fått en utskällning varje gång så jag blev traumatiserad för livet. Han har ju rivit saker i min hand. Man tar aldrig den yttersta. Nej, alltså grejen är om någonting trillar ner i sån här butiker och sånt så är oftast den längst fram. Men sen när det kommer till färskvaror och sådana saker har jag lärt mig, då ska man ta den längst fram för de är sorterade på datum.
broder. Din broder? Din sackosäck? Ja. Kan man ligga eller sitta på? Kommer du ihåg, alltså det här var ju sjukt innan när vi var unga, eller? Ja. Det är typ alla hade sackosäck hemma. Känns det inte lika vanligt idag, eller? Alla hade sackosäck utom vi, för vi var typ fattiga. Ja, men jag hade inte heller någon sackosäck. Nej, jag var skitavundsjuk på alla som hade. Jag var typ arg på alla som hade det. Alla rika polare hade sackosäckar. De här kommer nog vara ganska dyra. Ja, men det ska ju vara så här. Nu ska vi se, Katalina. Så här ska han ju vara. Så ska han vara. Men de är ganska dyra idag med. Alltså den här var tusen den som spänn. Var 1000 spänn. Det är inte jättebilligt för åh, henne. Titta vad skönt. Det här kommer jag sova in. Så är det. Så är det. Så är det. Slut. Punkt slut. Vi stannar till på City Gross. Så finns det en sak som vi har blivit torsk på. Alltså det är så här bowls. Sen vi var i Polen. Ja, sen vi var i Polen och käkade den här frukosten där. Mm. Alltså då fick man typ en bowl med yoghurt. Ja, det var så gott. Start och massa frukt. Ja. Så efter det så är vi helt torsk. Ska vi ta och kolla på din... Alltså jag är så jävla taggad alltså. Ja. Och vill du veta något roligt, Doris? Ja. Jag har skrivit med Maestro. Vår barberare Josef. Ja. Så imorgon. Klockan 10, då ska han klippa mig med klippapparater från Dollar Store. Kolla, här har vi snurrplattan. Ja. Det var bra att snurra då, jävla röd. Ja, men det är ju ingen, det är ju för fan ingen hjul, alltså den ska ju snurra långsamt så här. Ja, ja. Det är inte så, vilken vill du ha så snurrar man dem i 200 km, allt flyger ut. Ja, men jag tänkte att det skulle vara som smutt liksom, som kugghjul och grejer. Ja, men alltså kolla här. Kolla här hörni. Jag säger bara spring till Dollar Store. För det här har jag sett Elvira. Ja. Och så har man the cheese or the sauce. Titta, här snackar vi goff. Ja, men det var fint faktiskt. Den är jättefin, jag älskar. Men ändå så här smidigt, alltså. Istället för jag brukar köra en plåt eller så här, men nu kan man bara ta en sån här. Ja. Kolla. Och så när man sitter runt bordet slipper man hålla på att sträcka sig, eller är det bara helt enkelt snurra. Jättefin, den var nice. Men sen är frågan, den här jag då köpte, jag tog bort de andra saxarna där jag visade först. Alltså här är ju då exakt allting Josef behöver. Och jag tänker att han ska ju göra en skin fade. Det är ju det svåraste man kan göra. Så kan en professionell barberare göra en skin fade? Men jag har faktiskt kollat. De här finns exakt likadana på Wish. Så då 110 kronor det är i stort sett från Wish. Just det, vi har även fixat en grej som vi har glömt att visa er. Vi har fixat Dorans blinghörna. Mitt skåp. Alltså det här skåpet, hallå, är så kolla fint. De här popsocketerna jag har gjort med ögon. Alltså jag älskar dem. Ja. Kolla här. Om man har så här tripofobi eller vad det heter. Ja, lite så. Ja, ja det, jag känner liksom att den genen i mig står och faktiskt blir lite triggad just nu. Ja, men är det någon som är sugen på de här så kan ni ju... Ja, alltså grejen är när Dorran gör saker och blingar saker så lägger hon ut på sin Instagram. Så är ni intresserade av något, alltså hook Doris up. Den här tycker jag om. Alltså, wow. Så, alltså shit vad den blingar alltså. Så där har vi då vanlig Coca-Cola. Mm. Och sen bredvid så har vi då... Zero. Coca, jag ser typ inte Coca-Cola. Det är för att det är så mörkröd. Ja. Men den syns i solljus. Så om vi tar ut den i köket en gång okay. Så kan ni få se. Men den här är inte putsad för den här har fått härda. Okej, okay. Den är typ nygjord. Ja, men nu ser man bättre. Ah, nu ser man. Alltså det gör ju sjukt feta saker, Doris. Ja, den här har jag gjort. Ooh. Mm, du är jätteduktig. Den var riktigt fin. Uh-huh. Alltså här är då vår lilla blinghörna. Där Doran liksom samlar allt sitt bling. Vi har lite Hello Kitty. Och så har vi då... Alltså jag älskar. Alltså det är ju så sjukt satisfying med rhinestones. Uh-huh. Men Doran, på tal om rhinestones. Ja. Yeah. Alltså vi har fått så sjukt mycket order. Vi måste jobba. Alltså det är helt stört hur mycket order vi fått. För att i förra videon så gjorde vi en liten push på trendportalen. Så det här blir då reklam för trendportalen. Men vi visade då våra nya diamond painting block som vi har fått in. Alltså som är så här sjukt enkelt. Du får allting i ett kit. Och även våra tavlor. Man också kan göra diamond painting kit. Alltså de har sålt som smör. Den här var full tidigare. Vi har hur mycket order som helst att packa. Så det finns inte mycket kvar. Nej, men det finns fortfarande lite kvar. Till de som är intresserade. Mm. Alltså ni ser ju sjukt satisfying. Det är anteckningsblock som sagt. Ja, anteckningsblock. Det är så att säga memo och date. Alltså de här är dunder. Jag skriver alltså ner order. Jag skriver alltså vad jag behöver fylla på. Jag använder de här hela tiden. Ja, två stycken är linjerade. Dreamcatcher och Indie heter de. De är linjerade men resten är blanka. Man vill rita eller skriva. Och så har vi även de här tavlorna.
Alltså det är så sjukt nice. Du får liksom med allting ett kit. Du får med verktyg, rhinestones, limmet sitter på ramen. Du får rubb och stubb. Mm. Och det vi har då, det är olika motiv. Ja, ganska många olika motiv. Så då har vi ju här... Varje rad är ett motiv. Ja, en kissekatt med en fjäril. Ja. Ja, men alltså det är olika. Hur många som helst. Ja. Och skulle vara som så här att ni känner att ni kanske vill blinga er en egen mugg. Eller precis vad som helst, alltså, som ni kan se. Nu har vi dock inte fyllt på här, men vi har väldigt mycket rhinestones i olika färger. Ja. Som sagt, trendportalen.com, länk i beskrivningen. Där stänger vi till lite. Där inne vill man inte gå in. Man får absolut inte gå in i det här rummet. Det är som en bomb där inne. Exakt. Det... Eller hur? Man går in i Jasons rum, luktar så här tonåringsrum och fjärt. Vad är det? Lukta. Ja, det luktar gott. Luktar gott. Till skithuset. Till skithuset. Och här inne sitter hon. Kvinnan, myten, legenden. Är det läget? Ja. Vad tycker du om din nya sakosekta? Fysenrum. I ditt nya rum som vi då renoverade för ett tag sedan. Ja. Du trivs bra. Ja, vad säger vi helt enkelt Doris? Snyggt jobbat. Fått följa med oss på en dag, vet ni. Vet ja. Ni är i Åbyskogarna här där vi bor då. Ja, en helt enkelt lite vardagsvlogg så där. Följ med, alltså så här går det till bakom scenerna, bakom kulisserna liksom. Exakt, det är så här det går till, vet ni. När vi då planerar våra videos och jag har som sagt fixat så att imorgon ska Josef klippa mig för den där klippmaskinen för 110 kronor. Det ska bli spännande. Sen är frågan, kan en professionell frisör klippa skin fade som då är det svåraste med en maskin som är sådär pass billig alltså? Han kan allt alltså. Jag tror att han skulle kunna klippa med två stenar. Ja, men det ska bli spännande att se och ja, det här var helt enkelt en liten vlogg. Följ med i vår vardag och vill att vi ska göra fler vloggar. Smasha tummen upp knappen. Glöm inte att lyssna på våran podd om ni har missat. Just det! Gör det. Exakt, drama och intriger, länk i beskrivningen, finns där poddar finns. Precis, vi har fått jättemycket frågor om att pusha ut fler avsnitt än ett i veckan. Och ja. Vi tänker såhär, ju fler vi är som lyssnar desto mer kan vi lägga ner tid på det. Precis, och alltså det är någonting vi tycker är galet roligt. Drama och intriger är då våran podd där jag och Daran helt enkelt läser upp historier, alltså, och det är dilemman. Lite bullen över, ni vet så här, hej bullen. Ja, men ni som är lite äldre. Ja. Liksom, vi läser upp stora problem som folk har och sen helt enkelt säger våra åsikter, vilket är galet, galet roligt. Vi är mycket skratt i den podden. Ja. Så glöm inte spana in där, finns där poddar finns, drama och intriger. Stort tack för att ni kollar, nu säger vi vad då någonting. Tudelu!